Jag har tagit allt det, för du har hyser det. Jag har fett mycket hyser. Nej, jag har. Alltså, min inte är full med hyser. Det är som det blir. Vill ha 5 av 5. Ha här, en alldeles sprint här i alla fall. What the fuck? Åh! Oh, P! What the fuck är det här? Jävla fuska alltså. Fuska? Fuck!